egentligen så borde man inte bli så himla förvånad över att våren kommer. Men jag längtar så väldigt, så redan i februari brukar jag gå ut och titta efter de allra första blommorna. Och det första som dyker upp i våran trädgård brukar vara vintergäcken. De växer här under de höga träden och med lite sol på våren, men sen är det rätt skuggigt. Och snödroppar brukar också dyka upp tidigt. De kommer som små spjut, ni vet, och sen så faller den där lilla klockan ner så här som jag har ritat här. För att jag tar nämligen ganska ofta med mig papper och penna när jag går ut och tittar. Därför att jag tror inte att det här ska bli några mästerverk. Det är inte därför jag gör det. Utan jag gör det för att jag vill dröja kvar och titta noggrant på alla detaljer. Och det gör jag väldigt bra när jag har pennan med mig. Och det är jag inte ensam om. För det finns massor med folk som gör det och som har gjort det under alla tider. Det finns många böcker om där folk har tecknat av sin trädgård. Så det är inget särskilt unikt med detta. Rabarberna som växer här är ett annat ställe som jag går till tidigt på våren. Jag brukar krafsa bland löven här och se om jag möjligen kan se ett litet ämne till rabarberknopp. Ni vet Elsa Beskow. Ge rum, jag vill också rabarberknopp. Så sprängde han på med sin röda topp. Men jorden sa stopp, du får lugna dig lite, rabarberknopp. Men de kommer här först och nu har de ju redan börjat med blad. Rabarber är ju en växt som är ganska sur. Så att innan man odlade sockerbetor så var det ju ingen höjdare att äta. Men i och med sockerbetorna så blev det tillgängligt med socker. Och då var det ju naturligtvis mycket lättare att använda och anrätta dem. De gillar gödsel, säger de i böckerna. Man tömde till och med utedasset över dem förr i tiden. Det får varken de här rabarberna eller några andra växter i våran trädgård. Vi har inget utedass av det självklart. Men i alla fall, så får de klara sig ändå och det gör de. De brukar bli väldigt frodiga och fina, så det är inga problem med det. Rabarberna, de är ju så himla fina. Rött och grönt, det är väl snyggt. Och så de här små nya bladen som kommer. Jag tycker nästan de är lite sexiga. Vips så går tiden. Det går så fort på våren. Man hinner inte med. Jag hinner inte med. Jag hinner inte se på allting jag vill. Alltså egentligen så det här är trollhassel, Hamamelis. Och den är ju naturligtvis redan överblommad. Så det lilla skrottet som hänger här, det är de gula söta tofsarna som kommer redan i januari här. Jag är så glad för de här, för de står mitt i snön utan att blinka och visar sina glada gula färg. De är jättefina. Trollhassel, ja, och de får faktiskt en liten nöt sen. Så att jag vet att de är pollinerade, men det är lustigt med det att de luktar så gott. Om man kupar händerna och andas på de där små blommorna så luktar det underbart gott. Men doften på blommor är ju till för att locka insekter. Och det finns ju inga insekter i januari. Så varför luktar de? Det har jag aldrig riktigt begripit. För de är vindpollinerade, så det är vinden som sköter den pollineringen. Så egentligen hade de inte alls behövt lukta så gott. Men det gör de bara för vår skull. Den här busken är väl jättegullig. Den heter Coriolopsis och den är släkt med trollhasseln. Och den är
Det är så dumt att jag inte kan latin, så jag vet inte riktigt vad det betyder. För om man vet vad något betyder på de här latinska namnen, då kan man också räkna ut kanske var den har vuxit, kanske vad den har använts till medicinalt och kanske en massa andra saker som man, till exempel vem är det som har fört den till Europa och så vidare. Det är ju förargligt att man inte kan latin, men Skenhassel heter den på svenska. Och det där med namn och det här med personer. Det är så många ställen i trädgården som påminner oss om våra vänner, om människor. Och den här busken påminner mig om min vän Sanna Töringe. Som insisterade på att vi måste ha en skenhassel i våran trädgård. Jag tänkte, jag får väl vara lite artig och lyssna på henne. Men hon visade mig den där busken på högsommaren i sin trädgård. Och jag tänkte, det var väl ingen höjdare. Vad ska jag ha den till? Men hon insisterade och till sist fick jag tag i ett exemplar. Och då återstod det, var ska jag sätta den? Och den här sitter då alltså i en bergskreva. Den har väldigt begränsat med jord. Och kanske får den för blött ibland och kanske för torrt ibland, inte vet jag. Men den uppför sig så väl och nu förstår jag ju precis varför Sanna tyckte att vi måste ha en sån här coreopsis. Det är ju för att den är ju så söt på våren. Och man kan ta en liten gren och ta in tidigt på våren och så får man den här prakten. Och de står jättelänge, jättefin buske.